3 days ago, coach Russian team, young team, U23 died. För 3 dagar sedan skakades det ryska landslaget av en tragedi. Tränaren för U23-landslaget avled tragiskt i en bilolycka strax utanför den ryska staden Perm. Han var 4 barns pappa och hade sällskap av ytterligare 3 personer i bilen, men var den enda som omkom. Så under herrarnas 15 km klassiskt i Toblach bar de ryska åkarna sorgband för att hedra tränaren.